Det var en gång en saga om en ful liten stadspojke som letade efter långa och korta vänner i skogen. Han sprang jättekort och jättelångt på samma gång, men ingen vet hur han gjorde det. När han kom fram till en liten bryn satt han sig på den fulaste stenen han hittade. Han hoppade. Han tänkte, en vän skulle vara skönt. Jag vet inte hur jag ska få mig. När han just tänkte det, då kom svampen och kollade upp. Hopp! Vad är det för ful? Vad är det för ful? Människa, har jag inte sett förut. Vad är Vad är det för ful? Människa, har jag inte sett förut. Kapitera. Han kom bakom sten. Han började hoppa, hoppa. Hej, jag heter Simon och jag är ful och jag är en svamp och du är ful och jag är en svamp. Hej, jag gillar din charm. Du är så fin och söt. Jag vill inte ha någon annan än knull. Nej! Jag gillar inte knulla. Det är fult. Det är jättefult. Det är fult. Men jag vill... Kom nu så åker vi vidare. Hopp. Ta mina... Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Fan, spring ifrån mig. Min jävel. Hopp, nej. Fan, är det där? Hopp, hopp. Nej, det är så roligt med dig, svampen. Du är så ful. Vad fan är det där? Vad fan? Det är så roligt med dig, svampen. Jag har aldrig haft så här roligt någonsin i mina dagar. Det är så roligt. Ja, jag vet. Jag kan vara lite rolig ibland. Men jag vill mest knulla, tror jag. Det är skönast för min lilla bit. Kolla där, din sten! Ja. Jag gillar sten. Det är skönt att knulla på. Så jävla skönt så man inte kan tänka sig. Jag vill inte knulla! Hopp, hopp! Hopp, hopp! Upp på stenen! Nej men, är du säker, svampen? Det kan inte vara så skönt då. Kolla runt om denna gubba här som vi kollar på oss. Kolla, fy fan, där var... Nej, det var ingen. Det såg bara ut som det. Så jag såg ingen gubbe. Vi kan nog göra det här ganska lugnt. Nej, men jag tror inte vi kan göra någonting. Det känns jobbigt för mig. Då går vi hem och äter, tycker jag. Det kan vara skönast. Nej, ja, nu går vi. Nu går vi, det ska vara så. Ta min hand. Då gick de fula pojkarna hem till stadspojken för att äta mat. Och där var sagan äntligen slut.